Rättardex, världens godaste andedräkt. Prova själv. Lindt, l'amour pour le chocolat. En sinnlig upplevelse. Ett förfinat mästerverk. Så tunn, så kraftfull. Excellence från Lindt. Vill du bli en provsmakare? Köp 2 Lindt chokladkakor och ansök på lindt.se. Schweiziska chokladmästare sedan 1845. Följ med SP12 för säker andedräkt. Komplettera med nyheten SP12 Drops. En fylld sugtablett med waterdrop-effekt. Nya SP12 Drops. Säker andedräkt i världsklass. I veckans duell ställs Tanzanias magnifika savanner mot Kanarieöarnas vibrerande nattliv. Jag kanske inte skulle resa på en all inclusive resa kanske. Sova liksom på en brits någonstans inne i en liten koja. Det lockar inte sådär jävla mycket precis. Ja men då kan inte ni säga att vi ska göra grejer på eran semester sen. Då gör vi annat. Då solar vi. Två familjer, två semestrar. Semesterduellen torsdag 20.00 på TV3. Programmet presenteras av Letta. Gjord med rapsolja. Och kärnmjölk. Jag vill att du ska göra en cesarsallad. Det känner du igen va? Ja, jag känner igen. Orientera mig vad jag har och vad har vi då ska vi se här. Ja, okej. Det här är den kycklingen du tänkte köra till salladen eller? Ja, jag tänkte det. Vi bryter där. Kniven mot strupen. Tisdag 21.00 på TV3. Hur snygg stass kan det bli när inspirationen ska komma från en vävd potatissäck? Ja, vi får se i Project Runway. I sexan nu börjar Schack och lite senare här på TV3 fortsätter vi att följa Bachelorette. Killarna ska impa på Frida med dolda talanger klockan 9 denna måndag.